Jag tror att vi har jättebra chanser. Det känns som ett komplett lag med bra spelare på alla positioner. Stark 75. Vi har så mycket duktiga spelare så man ska gå lite i vår. Det känns väldigt bra. Man får försöka bidra. Ibland är jag som gör något, ibland kommer man ställa in tusen och sidor så tror jag lite grann. Ja, det var otroligt faktiskt. Jag trodde att han skulle bara slänga långt så han skulle få hopp på plocka. CNN, we like the Grand Royal. I write rhymes with the Coke oil. Yo, Apollo Heat. See me, sell leak right with Rallo Creek. Got out the club, see the police. Down.